Hej på er och välkomna till en ny vlogg. Jag påbörjar den här videon på min mobil så att jag inte har med mig kameran. För jag ska bara till gymmet och sen hem. Så att jag tog inte med mig kameran och den är på laddning och sådär. Men idag är det tisdag. Jag hade lite sovmorgon. Gick upp typ 10:30. Och klockan är nu 11. Jag är på väg till gymmet och ska göra ett överkroppsryggpass. Men jag ska starta på bandet, springa lite, för att jag har inte stallet idag. Och ja, för att alltså, sen, jag får ju min konditionsträning i stallet när jag rider. Men idag har jag som sagt inte stallet, så att då ska jag springa lite på bandet och sen så göra lite arm och överkropp helt enkelt. Men idag så har jag en bara hemmadag. Så vi ska helt enkelt mysa runt hemma och göra lite sysslor och såna här saker. Och så ska vi prata lite om mitt mående. För att det är lite svajigt just nu. Jag håller ju på att sänka, eller jag är mitt uppe i att sänka dos på antidepressiva. Och det har gått typ en månad, tror jag, sen vi sänkte, men det har inte stabiliserat sig och det är väldigt kämpigt. Men vi kan ju prata lite mer om det sen, men jag tänker att det är viktigt att prata om, för att det är många som går igenom sånt här med antidepressiva och sänkning och höjning av dos. Ja, så att just nu är jag lite så här att ska jag höja igen, för ja, jag vet inte. Vi kan ta det sen. Men nu är jag vid gymmet och ska ta mig in där. Okej, klar på gymmet. Det gick skitbra faktiskt. Jag blev förvånad över hur bra kondition jag faktiskt har. Som jag sa tidigare, alltså så här, jag gör ju inte så mycket kondition på gymmet, alltså så här på bandet längre, för att jag rider så mycket. Så att där får jag kondition. Så jag fokuserar ju väldigt mycket mer på vikter och sånt här på gymmet. Så att när man väl springer på bandet så märker man ju faktiskt skillnad över att konditionen är bättre. Och sen så körde jag då armar och rygg och axlar och hela det köret, så att säga. Och det gick bra. Gjorde det. Okej, mat. Det är lite stökigt här. För att jag hade en kompis över igår och vi åt mat. Och hon var här till typ 11, så att då pallade inte jag ta bort all disk på kvällarna. Men jag ska plocka fram mat nu då. Jag gjorde då en batch med tacos. Supersmidig maträtt. Och speciellt när jag har mått dåligt så har det alltid varit maten som har varit självskadan. Men en sån här rätt, skitlätt att, alltså det enda som behövs göras är ju den här och bara sätta in i mikron nu liksom. Så det är så himla bra. Men vad jag har märkt sen jag började gymma, så alltså mitt fokus har ju ändrats från viktminskning till muskelbyggning, eller vad man ska säga. Och liksom, vill man bygga muskler, alltså så här, generellt, mat är det viktigaste någonsin. Men speciellt om man liksom gymmar och vill bygga muskler, då måste man äta ännu mer. Så att, eftersom att mitt fokus nu är att jag vill bygga muskler och tycker det är så roligt på gymmet och vill se det resultatet, så är ju maten så otroligt viktig. Så att när jag har en dålig dag och får såna destruktiva tankar, så äter jag ju ändå, för att det är ju peppen till att se resultat på gymmet. Så äter jag, om ni förstår vad jag menar. Äter man inte tillräckligt så är ju ens gympass helt förgäves. Då behöver man inte ens gå dit för första början, för att ja, maten är så viktig. Så jag är väldigt glad över att gymmet har blivit en sån positiv grej för mig, och träningen. Att det är någonting som hjälper mig mentalt. Och det hjälper mig också att få i mig tillräckligt med mat, för att jag vill ju se resultatet på gymmet, ni förstår ju. Och sen så det är ju det här med att när man bor
vad säger man, när man inte bor hemma längre, så kan ju bli väldigt tråkigt med mat, speciellt då när man har en dålig dag. Så att typ exempelvis, vi åt potatisgratäng igår med ugnsbakad lax. Så att då var det liksom så här, ah, en färdig potatisgratäng, lägger den i en form, ta två laxar, lägger i en form, häller på citronsås in i ugnen. Behöver inte göra någonting. Så sitter man bara och väntar tills den är klar. Så det är ju kanon. Alltså jag älskar också att Robinson har börjat. Alltså jag älskar ju alla typer av svenska tv-program. Sveriges mästerkock, älskar skiten. Robinson Farmen. Vad finns det ens? Bäst i test. Det är också ett tips här när man har en jobbig dag. För då typ klarar inte jag riktigt av att kolla på så här djupa serier och filmer och sådär. Utan jag vill bara kolla på något lättsamt. Så att svenska tv-program. Älskar inte. Älskar skiten. Hela det här köret. Nu ska vi se Gränslandet. Jag har missat några avsnitt. I look crazy. Jag ska faktiskt åka till solariet. Don't recommend this, but I'm gonna do it. En artikel i brittiska tidningen The Guardian som tar om att... I'm back. Jag ska lägga upp lite kattmat. Ska du ha mat där, Fons? Sen att mina fräknar börjar dyka upp. Alltså jag längtar så till sommaren. Oj, förlåt där. Hej, hej, hej. Alltså typ såhär, ja, det är inte jättebra att sola solarium. Men är man vuxen så får man ju bestämma för sig själv. Och alltså såhär, har jag en dålig dag och jag alltså blir på bättre humör av att sola. Ja, men so be it. Alltså typ såhär, sätter man saker i perspektiv så är ju psykisk ohälsa extremt mycket farligare. Sådär. Det är min åsikt i alla fall. Eller hur, pojkar? Liksom blir jag glad över att få lite fräknar. Ja, okej. Okay. Och min lilla tan line. Som är typ obefintlig. Sen så har jag solafett med vad heter det? Solskyddsfaktor. Och ja. Hello. Hello. Jo, de älskar verkligen att vara på balkongen nu när det blir varmare. Dock är det dåligt väder idag. Men annars och han speciellt ligger alltid ute och solar på balkongen och luftar. För att vi har ju ett galler typ så att det kommer in luft. Här är vi Kasper. Jag ska ta och hoppa in i duschen tänkte jag. För att det här håret är äckligt. Det är liksom 2 dagar av stallet. Gym. Sola. Hela köret. Ja. Eller hur, pojkar? Åh, de är så söta. Kanske lägga på en ansiktsmask. Det hade ju behövts. Det blev en ansiktsmask. Och alltså den här är så himla himla bra. Älskar Peter Thomas Roth. De maskerna är några av de bästa på marknaden liksom. Den här exfoliates with pumpkin enzymes, peels and polishes, bla bla bla. Helps reveal skin that looks smoother, younger, radiant and revitalized. Det står att det luktar, det står att det är en pumpa mask, men alltså den här luktar pepparkaka. Alltså den luktar så otroligt gott. Så jag kan ta och länka den här i beskrivningen. Så den är lite som en peeling, så att när man sen när jag står i duschen så tar jag liksom vatten och skrubbar liksom med de små kornen som är i den. Så försvinner, så blir man av med liksom döda hudceller och blir mjuk och blackheads försvinner. Nej, men alltså den är så bra. Jag har ett nytt shampoo och balsam i alltså jättestora dunkar, alltså de är på 1 liter, vilket är hur nice som helst, för att det är tråkigaste någonsin att köpa nytt shampoo. Och det här är från ett märke Lansa. Alltid sen när jag ska köpa ett shampoo så pendlar jag mellan så här, ska jag ta volym, ska jag ta healing, volym,
healing. Men det här shampoot är ju både och. Så det är healing volume. Och alltså håret blir mjukt. Men ändå liksom, liksom om man tar och fönar håret så får man liksom rejäl volym. Inte lika mycket när man bara låter det själv torka. Men ändå lite grann. Sprayar man ett texturspray på det sen så är det liksom as nice. Tips kan jag länka i beskrivningen. Det är kämpigt just nu alltså. Det är speciellt jobbigt just nu att vara själv. För då finns ingen som typ kan hjälpa en ur dåliga tankar. För att då sitter man bara fast i dem. Och det är ju det med antideppen. Att jag har sänkt dosen. För att se om jag kan gå på lägre dos. Men alltså, de här senaste veckorna har jag varit skitjobbiga. För att det är så mycket, vad jag antar, är biverkningar på dem. Och det är ju, jag känner igen det, för att det var ju samma sak när jag började på dem första början. Och varje gång jag höjde dos så fick jag ju biverkningar. Det är liksom så här, så mycket ångest och alltså att man är jätteglad. Nästa sekund är man jätteledsen. Och mina panikattacker har ju kommit tillbaka. Och jag antar att det också är biverkning. Så att det är ju jobbigt liksom. Och det är, man försöker ju bara liksom hålla ut i hopp om att det ska gå liksom. Men det är ju svårt att veta liksom ifall det är, för nu har det ändå gått liksom flera veckor, 4 veckor kanske. Ifall det är liksom biverkningarna fortfarande, eller ifall det är att jag går tillbaka till mitt mående som var innan jag började med dem från första början. Men det är det, alltså jag har svårt att förstå ifall det är så att jag går, att det är liksom att jag bara går tillbaka till depressionen innan antidepp. Då blir jag så här, aha, men jag har ju liksom gjort många förändringar i livet och det är ju till bättre sådär. Och då blir jag liksom så här, aha, men vad är det för fel på mig då? Vad ska jag då göra för att kunna leva ett liv utan antidepp liksom? Alltså det blir så här, det blir ju den här självhatstankarna att man är fel liksom, och att man är typ defekt liksom. Men jag hoppas innerligt att det bara är vad heter det, biverkningar, och att det kommer försvinna sen. Men man vet liksom inte så, aha, hur länge ska jag vänta? Så att jag får ju ta och kontakta de som jag får antideppen av. Och se vad de säger. Om, så här, om jag ska fortsätta vänta eller om jag ska höja eller vad det är som pågår liksom. För de vet ju bättre än vad jag gör. Liksom. Det suger bara. Så här, hur svårt ska det vara typ? Varför kan jag inte bara vara vanlig? Som alla andra. Men grejen är att det är ju, man kan ju inte säga alla andra, för att det är ju så många som har problematik med måendet liksom. Men att det är så, att man lätt gömmer det liksom. Och det är väl det som är liksom så farligt med psykisk ohälsa. För att det är liksom ingenting som man ser utåt på någon, utan det är något som pågår i stängda rum liksom. För när man är med någon
så vill man ju inte visa det typ. Och man låtsas som... Jag tror typ att för sin egen skull så låtsas man som ingenting. Och att det är lättare när man är med någon. Men sen när man är själv så kan man inte springa ifrån det liksom. Och det är då det är som jobbigast. Det är ju... Och det är också så svårt också när man har ett sånt jobb som jag har. När man är liksom, man ska filma och vara sitt bästa jag. Men det är ju svårt att vara det liksom. När det är så här. Liksom jag har legat hemma i 2 dagar. Och haft sån grov ångest. Och i söndags när jag var i stallet så fick jag värsta ångest, panikångest när jag satt på hästen och var ute och red och började liksom bli körd hem för att jag inte kunde köra bilen själv för att jag var ju så instabil. Och det blir så här, och då är det också så här, ja, man skäms. För att man är en typ party pooper. Men det är ändå så ingen som känner så. Eller så om en. Men man känner så om sig själv. Och då. Hellre så stänger man in sig. Och inte hör av sig. Till någon. För att man tänker så om sig själv. Ja. Nej. Det är inte alltid så lätt. Men alltså jag kämpar på. Jag får ta och kontakta dem och se vad de säger. It is what it is. Though the wind is very cold, you hold me tight to melt my soul. Makes it harder to say goodbye. Update. Jag gick och la mig i min säng. Kollade TikToks. Frågade om min kompis ville komma över ikväll. Så det ska hon göra. Vilken stjärna hon är. Det är lite jobbigt att vara själv. Så igår hade jag en kompis över. Och nu kommer en annan kompis. Idag. Och jag var precis i affären. För att köpa kyckling och potatisgratäng. Så hade man bara tjuffar in i ugnen. Ja. Dock ska kycklingen vara inne i en timme. Så vi ska väl kolla på några program typ. Chilla bara. Så det. Det är bara skönt då. Inte behöva vara själv. Glutenfria kärleksmums. Från ICA Maxi. Alltså det här är något av det godaste jag ätit i hela mitt liv. Mm. Så kräm jag. Pampa skulle kunna vara kvar där. Vi hade ingenting emot henne. Utan vi har tagit hjälp. Om jag nu har varit på det sättet. Så ber. Klockan har hunnit bli 11:15. Syns inte ens. Och Thea drog precis. Det var väldigt skönt att. Ett, inte vara själv ikväll. Och det var skönt att bara så här, vara. Och jag hade inte kvällsfodringen idag. Jag hade kollat fel. Jag kollade en månad fram. Så det var skönt att jag såg det och inte åkte till stallet. Och bara, det var redan matat. Men alltså så här, det var väldigt skönt i alla fall. Att bara vara, prata. Kolla på Robinson. Och liksom inte behöva tänka på så mycket annat. Det är ju liksom alltid så här på kvällarna som det är jobbigt när man har det lite kämpigt liksom. Så det är skönt att klockan har hunnit bli 10:45 för då är det liksom inte långt tills att jag ska gå och lägga mig. Men jag hittade mig en burk med glass i frysen. Marabou apelsinkrokant. Alltså jag älskar deras apelsinkrokant choklad. Men alltså, den här glassen var inte lika god som chokladen.
Den är svårslagen, förstår ni. Men den ska jag ta och käka nu. Tack för att ni kollade på den här videon. Jag ska sova nu. Godnatt.